2158 eller 2159. Ett företag skänkte, nej, lätt mjölk innehåller 1,2 promille kalcium. Hur många gram kalcium finns i ett glas mjölk som är 200 gram? Så vi kan väl titta igen. Hela är 200 gram. Andelen. Så får vi. Andelen är det 1,2 promille. Som är 1,2 tusendelar. Så har vi, ska vi flytta kommatecken 1, 2, 3. Så får vi 0,0012. Så har vi delen då. Ska vara delen är hela multiplicerar med andelen. En liten triangel där till höger. Så har vi hela som är 200 gram. Vi skulle ha hur många gram? Okej, det är fortfarande gram. Multiplicerar med 0,0012. Så om det är 12 multiplicerar med 2, det är 24. 24. Men vi har 4 decimaler. Så måste vi ha där kommatecken. 0,24 gram. Vi gör, jag skriver om så det blir lättare att se. 0,24 gram. En annan metod som ni kanske andra efterfrågar. Så kanske är så här. 100 promille är motsvarar 200 gram. En promille motsvarar 200 tusendelar eller 2 tiondelar. 2 tiondelar eller 0,2 gram är det fortfarande. Så har vi 1,2 gram. Är promille, det är inte procent, promille. Så har vi 0,2 gram multiplicerat med 1,2. Så får jag 12 multiplicerat med 2 är 24. Men jag har 2 decimaler så jag skriver 0,24 också gram. Andra kanske löser på det här sättet. Så har jag 1000 promille motsvarar 200 gram. Och sen har jag 1,2 promille motsvarar, det vet inte jag, så jag skriver jag x. Så har jag x dividerat med 200 är lika med 1,2 dividerat med 1000. Och då har man den här då. Multiplicerar man båda led med 200. 200. Så har man x är lika med. Men här blir 12 multiplicerar med 200 är 24 med 200. Men vi har en decimal här så har vi en decimal där. Dividerar med 1000. Om vi ska flytta kommatecken 3 gånger så får vi 0,24 gram. Exakt samma. 3 metoder har jag gjort nu.